Ja, hej allihopa! Välkomna till fortsättningen av Resident Evil 7. Vi är i workshop. Den dörren som var låst förut i källaren. Vi är i workshop. Och jag glömmer alltid titta på den här texten som står till vänster. Create the serum, find the serum, get the serum ingredients from Lucas. Men så här. Jag glömmer lite små saker där. När jag inte vet vad jag ska göra. Så ja, jag glömmer det. Alltså det här ser sjukt otrevligt ut. Jag gillar inte att det låter heller. Lägger jag till sån där, det måste flyga. Det är så äckligt. Who do these things? Vad detaljerat då. Tänkte kolla om det fanns något här att hämta. Men det gör det inte. Nu är vi här igen. Kommer jag sätta på förhinder här. Det får inte vara för lätt. Exakt, jag misstänkte. Älskotta. Då går jag på att spara. Tror inte jag blir av med honom. Nej. Det är kul att ha fans. Jag har inte så fan av honom. Men. Tack. Så. Kan gå och göra mitt. Genom att gå och spara. Gosedjur här också samtidigt. Kolla allt det för säkerhets skull. Men jag tror faktiskt att vi behåller de grejerna tills vidare. Så. Och han är död. Jag gillar ju inte att direkt att det låter saker omkring mig. Jag har ju ett till rum att utforska. Ja! Såklart! Varför gör det lätt för mig? Vi är ett barnrum. Vi kan bara stänga här. Stänger han. Usch. It's broken. Jag hörde faktiskt piano förut. Längre fram om man säger så. Mommy took me to the hospital in town. They took a photo of my head with a weird machine. It took a photo of my head with a weird machine. Then mommy bought me 259 piece puzzle from the toy store. Stupid Oliver keeps teasing me. A crazy head. I lied to Oliver. I told him to come over for my birthday party. Then shoot him in the attic. Shoot. Him in the attic from the outside by remote control. He keep crying. Let me out, Lucas. Let me out. Nej, det här är ju Olivers. Nej, vad säger jag? Det här är Lucas dagbok. I changed the remote control to stupid so can't just go into the attic. Är de syskon? I melted in with of my invaders of contest trophies. Now she will never find it. Är de syskon?
Jag har lärt mig att det bara är vinden. Det är bara vinden. Vad har hänt med den här familjen? Det ser ut som vilken fotboll som helst, men... Varför kan jag titta på det där? Okej. Okay. Jag gick bara runt här och typ kika lite. Always stop it, he's yelling. So he's yelling, but sometimes I hear knocking from above. It really stinks and some weird juice is dripping from the ceiling. Anyway, since I had time, I changed the remote control of Trophy again. Now, I'd be shiny even at night. Sorgligt, vad har hänt här egentligen? Happy birthday. Ja, då vet vi vad jag ska göra sen då. Titta vad fint. Det kan vara någon sån här typ. Jag säger inte så mycket just nu, jag sitter mest och liksom... funderar lite på... vad jag ska göra. Spännande. Så ska den vara. Fan, jag blev duktig på det här. Jag är riktigt duktig. Jag är imponerad på mig själv. Jag tror inte de här. Jag har följt. Jag får ta lite av det. Jag kanske är skadad, jag vet jag. Nu kan jag ta den. Åh, jag gillar inte att den här snurrar där uppe. Betyder någonting. Någonting som inte jag gillar. Delar de rum här inne kanske? Han sitter och hon sitter där kanske. Det verkar vara uppdelat i alla fall. Can we do this? Yes, we can. Det är bra att den stänger sig självt. Det skulle man behöva ibland. Vann!
The phone is ringing. Bäst att svara ifall. Man vet aldrig vem det kan vara. Hey buddy. Remember, those two key cards will get you into the party. Don't be late now. Let me talk to Mia. No, no, no. You gotta show up first. You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard. So come on, man. Everybody's waiting for you. Han är galen. Jag hade glömt att det var han som ringde, så att jag tänkte så först liksom att ja, det är Zoe som ringer. Jag såg. Helvete. Fan. Jag trodde inte jag trodde det var själv ute, men nej, jag var inte själv, helvete. Jag bara hör någon som flåsar mig i nacken. Jag är sugen på att kolla på den här happy birthday Instagram där. Jag tar och kikar på det här. Vi ser vad det kan vara för något. Så jag behöver spela som den här personen nu. Men fy, vad otrevligt. Igen, ganska stort hus. Men vart är allihopa då? Det är fest. Kommer någon annan här som kommer att skrämma mig. Jag tror det var i spelet. Vad ska jag göra med det där då? Jaha. Tända spisen kan man börja. Så fort jag kommer in där.